Sådär, då är du välkommen till LG Sports. Vi är på Gamla Ullevi i Göteborg idag. Gamla Ullevi som är faktiskt den nya Ullevi, så ser det ut. Det är Göteborgs humor som firar triumfer återigen. Så är det ju. Och sagt på, välkommen. Vi ska titta på Division 1 fotboll och det handlar om Örgryte som tar emot FC Trollhättan. Football Club. Måste det stå för? Kan inte stå för något annat. Det ser väl inte ut att vara så mycket folk idag. Ska se om vi kan titta på om vi har någon publik där borta. Ja, vi har lite folk där i alla fall. Kan vi se. Där har vi ÖIS-klacken. Inte riktigt välfyllt ännu. Ja, i och för sig bara 7-8 minuter kvar. Kan det vara för vackert väder? Är det möjligt? Ja, det är möjligt. Det är ett underbart väder idag. Så är det bara. Helt underbart. Och då ser vi att ÖIS-klacken är igång. Lite mer folk nu. Istället när båda lever har varit. Sådana utvisningar och så har vi hyfsat läge. Ja, Lundgren ut på kanten naturligtvis och så Piri som springer precis som vi sa. Och Rundström där. Ja, det var väl inte Piri som gjorde något där speciellt. Ja, han får väl ingen tillrättavisning heller. Ja, vi spelar vidare. Piri som är väldigt duktig fotbollsspelare, nummer 5 där i högerbacken som gärna har hur mycket ork som helst i trollet. Sebastian Johansson som lägger hörnan för ÖIS. Ja, låg. Inte tillräckligt höjd på den där. ÖIS-klacken gillar vad de ser i alla fall. Applåderar. ÖIS-klacken har sjungit hela matchen så här långt. Signalen för första halvlek. Ja, då är vi första halvlek där. Börjar väl hyfsat tempo och hyfsade chanser. Ingen sån här riktigt vassa chanser. Har väl inte varit på hela halvleken. Och sen i slutet på den här halvleken så har ju spelet inte varit speciellt avancerat får vi nog säga. Mest bollar som går utanför så är det frisparkar och inkast då. Ja, vi får se vad som händer. Det är två lag som tar ut varandra just nu. Målvakterna gör bra ifrån sig, Kodalev, Abrahamsson. Så att det är 1-1 överlag. 0-0 står det naturligtvis. 0-0. Men det är alltså vad vi menar, det är jämnt mellan de här två lagen. Ja, då har vi matchen igång. Ja, kör vi andra halvleken och då har vi naturligtvis bytt sida. Kom bollen, ja nu går till Hedman. Och så tar Skavalén. Och så har vi mål! Och Skavalén mål! Ja, luppar man på bra. Ja, det var Hedman med den där också. Assisten. Ja, då fick vi mål i alla fall. Ja, det är en målgörare.
han ser till att bollen hamnar utanför banan. Abrahamsson. Bestämda åtgärder där. Och då har vi mål! En bilö! Se om vi kan se något där. Ja, sen på reprisen där, men vi har alltså en bilö gör mål. Ja, då är det match. Är det match? 1-1. Ja, härlig nick där. Trycker på nu. På kanten, det är Emil Karlsson. Försök till inlägg. Robin Jonsson. På Dahlén. Bollen fortfarande i spel. Piri här nere. Och är väldigt stark i kroppen. Emil Karlsson har svårt att gå på Piri där. Ja, Lundgren. Får med sig frispark. Kulletepan är duktigt trött också. Har jobbat kopiöst som man brukar göra. Det ser ut som ytterligare 2 minuter då. Tillagt. Ja, det är Rundström som ska kasta långt naturligtvis. Ja, det är nästan som hörna. Ska matchen sluta oavgjort? Nuta. Ja, nu är det goda råd dyra. Vill man ha... Och där har vi full tid. Vi har full tid. Ja, har vi det? Ja, så... ja det var full tid faktiskt. Ja, då blev det en delad pott idag. Så här långt får vi nog säga att det var hyfsat rättvist faktiskt. Ja, då slutade matchen 1-1, Salomonis där. Och vi får nog säga att det var rättvist. Så långt som spelet gick. Emellanåt så var ju matchen nere i tempo och passningen gick ut rätt. Och ja, den får inte 100% matchen idag, men ändå det var hyfsat underhållande naturligtvis. 1-1, Salomonis idag. Och det betyder att ÖIS inte har förlorat någon match ännu, men... Vill man ligga i toppen så handlar det om att ta poäng även på sådana här matcher. Trollhättan Envila gjorde en väldigt bra match idag. Målvakterna får inte glömma, båda Abrahamsson och Kodalev säger vi. Ja, det är svårt med alla namn.
Apropå nästa match, ÖIS, bortamatchen, Gautio, LG Sports kommer att sända den, så att vi ska faktiskt åka dit och göra ett besök tidigt denna veckan för att se hur det ser ut där. Men absolut, vi kommer att sända bortamatchen mot Gautio. Tackar så mycket idag, ha det så trevligt, ha det så bra, hej då!